Klart. Ett. Två. Kör. Invändigt ett Lavs Ove. Utifrån 6 Vamp Online. Däremellan finns 4 Fanny Tiff. Invändigt 2 Melvin Garline. Där som femte 3 Waiting for Spring. Det är ett Lavs Ove som tar hand om befälet. Där som andra 2 Melvin Garline. Ner som tredje 4 Fanny Tiff. Därefter 3 Waiting for Spring. 7 Jocke B. Med där som sjätte nu 6 Vamp Online. Ledande ett Lavs Ove upp till 500 meters placeringen. Halvarvet på en 18,8. Har nu 3 Waiting for Spring på utsidan. 7 Jocke B som 2 i andra spår. 3 ytter 13 Halberdier. Som 4 i andra spår ser vi 9 First WIC. 5 ytter 10 Mariella Gibb. Invändigt som 4 nu 6 Vamp Online. 50 inner 8 Solino. Som 6 i andra spår ser vi 15 Knight Lee Star. Med ett Lavs Ove i ledningen så har vi travat 1000 meter på en 18,3. Då är 15 Knight Lee Star på gång från kön ut i tredje även 14 Pin Chi avslutar hela gör 11 Hubbe Force. Väl samlat fält där ute på slutrundan 900 meter till mål. Ett Lavs Ove leder får strax 15 Knight Lee Star på utsidan. Med där invändigt 2 Melvin Garline. Biten i spåren ser vi nu 13 Halberdier. 700 meter till mål för ledande ett Lavs Ove. Som har längden till utvändige 15 Knight Lee Star. Där bakom 2 Melvin Garline. 13 Halberdier. 15 Knight Lee Star på väg att överta här med 500 meter till mål. Då har vi galopp för 13 Halberdier. Ny ledare in i slutsvängen, 15 Knight Lee Star där som andra, ett Lavs Ove. Vi ser 2 Melvin Garline som tredje. Vi har dem här i utgången av slutsvängen, 15 Knight Lee Star där bakom, ett Lavs Ove längre ute banan, 2 Melvin Garline där bakom, 6 Vamp Online, 15 Knight Lee Star. Där utvändigt 2 Melvin Garline. Då galopperar 15 Knight Lee Star. 2 Melvin Garline. Kommer 6 Vamp Online. 2 Melvin Garline. Eller 6 Vamp Online. Det står och väger sista biten. Vamp Online.